about this too much. What's there left to say? Throw your stones the river. Like me, it drifts away. I would watch you stare. Det här är sånt jävla pornografi. Åh, titta! I would watch you stare. Åh, det bara rinner om. Oh, but there's no one there. Hallå gott folk, välkomna till en video. Idag sitter jag utomhus och vi har väldigt drickor. Nej, det ser ju så fett sponsrat ut. Det ser så jävla sponsrat ut. Vänd. Där säger jag med handen på hjärtat, jag hatar Burn. I alla fall de här smakerna, eller John? Ja, de är för jävla. Alltså om ni såg på övernatt och pimmet videon, var det ett flak om här med oss. Min brorsa har vunnit någon sån här tävling på Instagram. Fick hem 15 flak om här två. De här är så jävla äckliga, de är usch. Köp inte de där. De här ska stå framme. De här ska stå framme. Men ja, det är inte det videon handlar om, nu tror ju folk det. Idag ska vi grilla, vi har en Weber där bak. Det är en Weber, vad är det för Weber? Monster Touch, ja, men det är bra, det är sjukt bra. Du får ju en jävligt fin glad bädd, alltså det är ju liksom fin bränna, alltså ja. Det är riktigt bra grejer. Och för er som vet så älskar vi ju grilla, speciellt Joppe bakom kameran, han är ju ett stort jävla Weber-fan. Jag är också det, Joppe har ju fått mig blivit det. Det är Weber som gäller på grillen, det är ett grillmärke och det är nice grejer liksom. Idag ska vi grilla hamburgare, extremt nicea hamburgare. Och sen ska vi då gymma, eller hur? Ja, yeah, vi ska pumpa lite arms och tuttar. Ja, lite bänk och lite armar liksom. Och vi kommer ta med på en vlogg, det här kommer bli sjukt jävla nice. Hamburgare och gym, alltså det är... Och det... du kan nämna osten på hamburgaren också. Vänta, ja, följ med. Välkommen. Tre sådana här paket, det är Icas, men jag måste säga att av de, typ, de här ostarna jag har smakat, cheddar, cheddar, vad man nu säger, de här är typ de bästa. De är så jävla tjocka och de är så jävla goda. Det här är liksom... De smälter perfekt. Det är så jävla fina grejer. Ja, vi lägger fram lite grejer här. Och det här är typ det vi tänder lampan. Vart har vi den? Där har vi den. Sådär, och sen har vi det här köttet också. Lite dressing. Salladen kommer också. Så det här har vi. Vi ska... Den köpte jag upp och vi ska göra egna burgare med den. Och sen här har jag fyra baconburgare. Och vi har ost för, och vi har bacon också. Bacon får vi fan inte glömma. Nej. Och sen har vi lite sallad också. Lite nocco också. Dricka emellan och sen ska vi grilla på en Weber. Alltså det här är bara kärlek rakt igenom. Alltså det är helt otroligt. Så det är nice. Men ja, vi rullar igång så nu kör vi. Dags för krama lite burgare. Yes. Vi har fyra bitar prima högrev här. Ska vi fixa upp dem? Behöver du salt kanske? Ja, salt och peppar kommer behöva. Och vi har en stream igång också. Yes. Vi streamar på Twitch IRL. Så det är lite smått och gott här nu. Här har vi streamen. Du. Folk skriver många som minnen ut streamen. Så det är just nu är det 849, 893 skriver någon där. Ja, det är nice, nice. Så här är min grej. Två stenar som håller upp min mobil. Sweet. Joppe ska fixa burgarna. Ja. Så det här ska bli intressant att se. Nice! Det här är nice. Ska alla användas eller? Så många som möjligt alltså. Ja, så många som möjligt. Vad är det dags för nu? Jag ska krydda de här saftiga jävlarna. Yes. Planen är ju liksom att det ska bli... de här fyra burgarna ska bli till två saftiga dubbelburgare. Mm, det gillar vi. Så det här kommer bli sjukt gott alltså. Det här är vackert, kolla. Förutom burnsen. Ja. Kan du vända lite på den där, ja. Bara burken som man inte ser till burn liksom. Uff, sådär bra. Det här, nu har vi det. Massa ostar. Kärlek. Ja, det står kärlek här alltså. Ja, det är skit. De här är också trevliga. Det är bacon hamburgare. Alltså det är bacon liksom nermalt typ, ja. Eller om man ska säga. Maxbröden, standard. Ja, det har vi. Ja. Ja, det är perfekt. Jag diggar Nocco, ni vet vad jag tycker om Nocco. Alltså, det här är... Jag behöver inte göra det egentligen, men jag Nocco jag älskar och du vet, jag... Det där ljudet. Det där ljudet, vänta. Första klunken. Ah. Ser ni? Oh, ser du John? Ser du? Oh my god! Vänta, det måste vara... Alltså, oh shit! Oh det är så här blöt! Oh. Okej, en update, vad händer? Vi har lagt på... Jag har lagt ner kolen. Hade du problem med det alltså? Ja, det var fan, vi hade fuckat upp lite, men vad fan.
Det är lite det som är charmen, känner jag. Men nu är det dags att daska på de här jävlarna. Får jag se en smäll på den? Beat the meat, så att säga. Ja, ta dem. Daska på med kryddan neråt, för vi vill ha krydda på båda sidorna. Mm-hmm. Och lyssna på det här ljudet. Lyssna på det här ljudet. Det där är på i mina öron. Det ska vara varmt så att den får en bra yta. Men det måste inte vara för varmt så att de fastnar och de blir brända. Såklart. Därför lägger du dem lite som du gör liksom. Ja, men exakt. Jag lämnar lite hål i mitten där, va? Mm. Det kan vara bra och kanske lägga på de här bacon... Inte nu, John. Men jag tänker på sidorna där det är lite... En helldog taktik. En helldog taktik. Mm. Exakt. Ah, vad varmt. Det är så jävla varmt. Aj, aj, aj. Ja, men... Hur ser det ut där under? Vi kollar, eller? Ja. Vad säger du? Något i den stilen. Ganska fin yta. Ja. Låt dem ligga där. Mm. Lägga på osten så att den inte smälta. Redan? Jag tänker liksom att... Ja, vi kan vänta. Så kan vi vända några dubbla gånger alltså. Ja, det känner jag också. Det märks att du har gjort det några gånger. Ja, ja, men det här är lite vad jag gör på fritiden, va? Mm. Det är lite det här jag lever för. Ja. Du skulle kunna säga att det här är en lifestyle. Det är nog en lifestyle skulle jag säga. Absolut. Ja. Det här är någonting man gör helhjärtat. Du går liksom inte in halvhjärtat för det här, utan... Grillar du så grillar du liksom. Och det är ändå liksom... Det är ändå lite en metafor för livet där med grilla liksom. Det är en glöd som är igång och sen dör den ut helt enkelt. Men du måste försöka hålla glöden uppe, jämn och fin. En riktigt fin, jämn glödbädd. Om du ska snacka svenska, John, vad är det du säger till de som inte så kunniga? Att grilla är en del av livet. Ja. Helt enkelt. Det är bra. Det här då baconburgare. Det är inte samma kvall som det där. Det är bacon nermalt i det här som jag sa innan. Så de här lägger vi på lite snyggt, ganska lätt. Bara bam, daska på dem liksom. Jävligt vackert. Men det är bra. Det ser jävligt bra ut. Vad händer, Joffe? Vad händer? Vad händer? Är det kaos? Är det kaos? Händer... Aj! Det händer jävligt mycket nu. Nu är det fan dags och... Jävlar! De bränns ju för fan. Alltså du bränner inte de där jävlarna. Ser du? Är det dubbelost på den här? Nej, det är inte. Men vi lägger på efteråt nu. Okej, vi rippar en ost. Vi rippar en ost. Nej, det är bara att kasta i vägen. Fort som fan. Nej, ser du? Nej, det här är sorgligt, John. Det här, ser du sorgligt där det är? Det är så sorgligt. Det är så sorgligt. Alltså John. Va? Kolla hur sorgligt där det är. Kolla hur sorgligt där det är. Tampa, det börjar brinna. Bort då. Där borta. Kolla där borta. Det är allt fett. Det blir lite harakiri bacon där liksom. Åh, ja, alla... oh, jävlar vad den brinner. Oh, gud, jag skulle få smet till det. Det här... Det här är... En sånt jävla pornografi. Alltså, är det här okej ändå? Nej, det här är inte okej. Det här är inte okej. Någonstans. Åh, titta! Åh, det bara rinner ost! Fan vad nice! Nu är man lycklig. Mm. Det är helt sjukt. Ja, vad händer, John? Vad gör vi? Nu är det dags för armbrytning. Ja. Mig versus Sampe. Ja, och det har vi lovat till streamen. Yes. 3, 2, 1. Alltså jag... Ja, ingen 2 minuter. Nej, jag orkar inte. Fy fan! Ah, nej, fy fan, jag har skjutit mig själv. Du var nära på att släppa också ett tag. Alltså, du, ett tag bara nej. Oh, wow. Ni ser mig inte nu, men ni ser mig nu. Nu kör vi. Här. Ja. Till början med att säga, här är det 3 flak burn kvar. Här hade vi en jävla massa nockos och drickor, men... Den är inte lika sexy längre. Alltså. Nej, jag vet. Här står det 2... skrynkliga nockopäran kvar som behöver drickas upp. Den var helt proppfull förut. Ja, så vi tar 2 såna här jävlar. Nu är vi på busshållplatsen, på väg till gym i Stockholm. Ska köra ett riktigt jävligt givligt gympass. Klockan är 11. Mm-hmm. Men vi är fan taggade. Redo. Ja, vi är ju liksom lite börjare i kaggen, ja, så det är så. Ja, det är riktigt bra pre-workout, ja. Alltså. All right. Vi är framme i slussen nu och... Ja, vi ska ta tunnelbanan till Lillholmen. Alltså det känns som att vi typ så här räcker tänka i Kalle Challenge videon igen. Det är jävla sant. Så vi ska ju till samma gym och göra samma, ja. Eller inte göra samma grej, men vad fan, nu ska vi köra drink typ. Men det är jävligt sent, det är därför. Ja, det är fett sent. Vänta, just det. Fan vad jobbigt. Det är en jävla skit, de bygger om oss. Alltså. Vi måste ta
tuben till Maria torget sen byta. Okej, okay, så vi har lite update. Det är inte jättebra grejer egentligen. Vad händer, John? Tuben håller på att knasa, så vi måste gå till Maria torget. Alltså grejen är att tunnelbanan funkar inte från Slussen till Lilleholmen. Så man måste gå till Maria torget, som är inte... Det är ganska nära Slussen. Så vi måste gå till Maria torget och därifrån ta tunnelbanan till Lilleholmen enkelt. Och gymmets dörrar, de blir låsta klockan 12. Och klockan är typ 11:30, eller vad fan är den? Ja. Så det är lite stress, men vi löser det på något sätt. Ja, i värsta fall får vi bara löpa och löka. Ja, verkligen. Ja. Slipper vi trappmaskiner. Okej, vi sitter på en tunnelbana. Det var... Nästa. Liljeholmen. Sådär ja. Det var ju årets timing med när vi skulle gå på tuben. Den var ju insane, eller hur? Vi gick ju fett sakta hit. Och så bara stod tunnelbanan. Dörrarna bara stängdes typ exakt när vi kom in. Bara dunder. Och nu går vi av. Så, vänta, vad hinner vi eller? Ja, ja. För fan. Det är typ 20 minuter kvar. Fan nice, fan nice. Det här blir asbra. Tja. Absolut. Inga problem, vad bra. Tja. I vloggen och allt. Det är klart vi tar rulltrappan. Finns det ett alternativ för rulltrappa, då tar man rulltrappan. Det är såhär... Kanske under däffen att man skulle ta trappor. Men det är kanske under däffen, men det är ändå... Fan, det är onödigt att slösa de där kalorierna. Nej, alltså... Hur känner du? Sitter hamburgaren fortfarande kvar i kaggen? Mina sitter kvar. Ja, absolut. Så det är nice, det är nice. Alltså grejt, om vi går ner där borta, då tar det en jävla massa tid. Så vi bröstar lubben här alltså. Ja. Vi kommer från Lund, men då vet ni hur det gick till och vad som hände, men... Bra, ta oss en chans. Vi kör. Nu har jag på i 200. Det är fan vad vi... Akta dem! Fan! All right, nu har vi suttit här och bara chillat. Alltså här då. Alltså exakt där vi... Det var här där vi filmade 100k video. Alltså. Man skulle kunna tro att vi gör om det, för klockan är fan, vad är klockan? Typ 12:30? Nej. 12 du. Kvart över tolv. Och det är så här, ja, innan vi är klara är klockan typ 2 någonting. Ja, vi skulle kunna göra om 100k videon egentligen. Ska vi göra det? Tack för 105k subs eller vad fan blir. Jag tycker vi kör bänk här. Yes, det är bra. Jävligt mysiga hörna då. Ja, det är vi. Trevligt. Vad händer då? Vad kör vi? Vi ska köra bänkpress och sen ska vi köra armar. Det ska noteras att jag körde typ 20 set bänkpress för 20 timmar sen kanske. Ja. Så det är inte att rekommendera, men jag behöver söka hjälp. För jag älskar bänkpress, så jag vet inte varför jag gör det här. Jag tänkte bara köta lite med bänk för jag vill få upp styrkan där. Och sen bara, det är bröst jag har dåligt av, om man, vad ska man säga? Jag tycker det är typ nästan lite osymmetriskt ut. Så det är chesten jag behöver jobba på. Man, alla har ju sina svaga sidor liksom. Bröst har blivit min svaga sida liksom. Så då ska jag jobba upp den lite mer. Så jag ska börja köra med bänk nu. Förra passet, det var dock 3 dagar sedan. Då körde jag också bröst. Men nu har ju träningsverken gått över. Så jag kan köra lite bänk idag. Men huvudfokus idag är ju armar. Men det är bara vi värmer upp med bänken. För man är starka som början. Värm inte magen i slutet, John. Ja, precis så. Bra mage. Stäng på 15 eller? Ja, det var bra. För de som inte vet det, så väger stången 20 kg. Ja, vi fick en jävla massa kommentarer på 100k-videon att när vi körde bänk på ställning och fotboll, det där är 60 kilo. Ni vet att stången väger 20 kilo också, och man räknar med den. Ja. Så... Anna, ja. Det här är inte 30 kg, utan det är 50 kg. Så det är 50 kilo, precis. Så ifall någon som blir förvirrad där hemma. Jag minns när det var mitt max. Jag kommer också ihåg när det var mitt max. Jag blev frisk och svettig. Och det var typ så här friskis och svettis Orminge. TB tog jag. PB. I bänken 80 kg. Good times. Joppe ska gå på 100 redan alltså. Och jag har sån jävla träningsverk i bröstet från igår, så... Om jag drar av en bröstmuskel, så finns det på film i alla fall. Ja, det är det jag känner också. Det är lite så vi tänker. Ja. Det är ingen snack om saker, vi bara lägger oss på bänken. Det är bara kötta. Gör vår grej, ja. Vi måste göra vår grej. Det är bara kötta liksom. Easy peasy lemon peasy. Mat. Ja, det är så bra. Känns det? Det känns bra, så jag vet inte, det är fan
Jag känner den där osten hjälper till i slutet och bara trycker upp det sista. Jag känner som att bacon är liksom den sista motorn liksom. Ja. Jag kör vi en hunka. Show that side. Girl, show that side, turn over and show that side. And we can do this shit outside. I don't care, my hands up high. Your hands down. Bra. Känns det? Tungt som fan. Nej, han, men det, du är ju tränat. Vad körde jag nu? 4 tror jag. Ja, jag gjorde en 5 på 110 igår. Så det märks att man har kört vink liksom. Lite för mycket. Men ja, alltså jag tror bara jag körde på 2 sätt till alltså. Helt ärligt. Jag med. Vi är här för att köra armar egentligen liksom. Bänk var bara en extra grej. Joppe körde sitt set off cam och nu är det min tur att köra 90 kg igen. Och sen efter det ska jag droppa ner till 70 och bara pumpa lite. Och sen är vi klara med bänken, men jävligt lite vi körde bänk idag, jag vet. Eller vissa kanske tycker att det är typ lagom, men för mig lite, jag brukar köra några set till. Men ja, sen går vi till armar, kör vi. Men det går. Sjuva på 90 här en dag, så det här var nu en 4, det gjorde kanske. Fan, det går dåligt för oss idag. Va? Det går dåligt för oss idag. Ja, fan. Det går inte bra alltså. Jag tror fan det är 4 sen nu. Ja, vi har först drackat Nocco, det var Nocco när från början liksom, du drack det. Sen fyllde jag den här med vatten 2 gånger, och drack liksom 2 gånger med vatten. Och sen fyllde jag igen med vatten, och den drack upp nu precis. Alltså jävla mycket vatten i min mage, det är helt sjukt, jag mår typ illa alltså. Ja, alltså jag med. Och sen har jag burgarna också i magen, alltså det är, jag mår typ illa alltså, helt härligt. Vi har ingenting mellan sättet, vi kör direkt 70 kg, bara pumpar ut sista, kommer inte nog palla så mycket reps, men vi kör bara. Jag har sett tillbaka. Jag hoppas det älskar svin. Shoutout till Else, som vanligt. Linus Kalén, som inte fattar. Yes, Linus Kalén. Men det är bra. Ja, det är bra. Jag var nära. Jag bara står här, bara ska jag hjälpa till eller inte? Eller? Vi börjar direkt på en gammal klassiker. Det är en, det är bara bicep curl-maskin. Ja, ni ser, ganska simpelt liksom. Stannar lite där långsamt ner. Det där bränner, det är jävligt bra. Så här ska ni köra, så här ska ni köra. Kom nu. Man ser smärtan i hans bicep där. Och det där är jävligt bra. Det betyder mycket bra. Ja, det är bra. Första setet och det bränner redan eller? Ja, fan, det är nästan pumpet börjar stiga igång. Ja, det är redan alltså. Först värma upp lite bara för att så att blodet ska cirkulera. Hur fan säger man? Cirkulera. Ja, precis, det har ni. Glöm det jag så. Det är bra, fan den där jävla armen alltså. Oj. Kör vi den här. Snabbt upp, långsamt ner. Det är bra. Nu är jag glad att glida fram lite. Kan ni ta hjälp av en kompis som hjälper till på vägen upp? Man ska komma upp och sen långsamt släppa ner. Bra. Ja, det känns ju redan ganska rejält om man säger så. Det är trevligt, det är jävligt trevligt. Den här smärtan, den är gosig. Rullar in på tredje setet. Det är nog mitt näst. Fjärde? För mig tredje. Jaha, jag kör fjärde. Höj vikten. Ett snabbt, kör vi. Vi avslutar med droppset sista setet. Yes. Verkligen pumpa ut sista liksom. Hey. At the start, people doubted I would make it this far, but I'm moving now. Vi går över till hantlar nu, lite hantel curls. Jag körde ett set precis. Jag körde på 16 hantlarna. Jag tänkte gå över till 18 nu. Jag brukar köra 20 i vanliga fall, typ 2 till 6 med dem.
Men alltså jag på riktigt, jag känner fan inte. Jag trodde jag skulle vara såhär bara köttig som fan. Men det är ju jävla det där vattnet och hamburgaren. Det blir som en gegge i magen. Man mår inte så jävla bra av helt ärligt. Så det går att käka burgare innan liksom man gymmar. Det är rätt nice, men drick inte så mycket vatten. Som John sa, munnen är törstig som fan, det är torr. Man vill ha vatten, men kaggen, alltså magen vill inte ha det. Så man mår illa liksom. Skitsamma, vi ska ta de här. Oh, jävlar, och kör nu. They said I was average, still I fucking went after something that they couldn't see. And now I'm on my way to being what they said I wouldn't be. So nod your head to the beat. If you ever had a dream and everybody else around you just never seemed to believe. That sound exactly like me. I was right in your position, so listen close. Vi klarar med, eller jag i alla fall klarar med bicep curls. Ja, jag med. Nu tänkte vi gå över till lite triceps här. Visa hur sättet ser ut. Det finns egentligen två varianter. Antingen kan man köra ner så. Mm. Men vad som jag tycker är skönt är att du går ner bredvid höfterna, för då får du sträcka ut armen helt. Visa hur den andra såg ut då. Så en variant jag brukar köra är att jag kör bredvid höfterna så länge jag kan. Men när jag inte orkar komma ut så längre så pumpar jag ut sista med lite kortare repetitioner. Ja, jag kör ungefär samma sak. Den tycker jag är jävligt skönt. Man får riktigt härligt bränn i knickorna. Jag menar, är du helt klar med biceps? Nej, jag kör lite så här typ hammer curls med repet här. Ja, jag fattar. Supersetter. Ja, jag kommer göra något liknande. Supersetter då när man kör. Två övningar typ samtidigt. Alltså, istället för att vila så kör du direkt nu. Nu har John kört innan, men istället för att stå där och vila så hade han dragit ner den här då. Dit ner och kört liksom hammer curls grej typ. Exakt. Så ja, han visar nu. Bara ner hit. Alltså, verkligen... Nu har jag vilat egentligen, så egentligen skulle du köra riktigt intensivt. Ja. Och sen vilar du när du har kört två stycken i rad. Kör den här tills det börjar jobbigt. Sen får du vila. Precis. Och sen kör du de här två om igen. Och det här kallas för supersätt och det är jävligt bra. Man får extremt bra pump. Och pump, det är klart man vill ha pump. Alltså, what the fuck? Verkligen. Det är dags. Det är dags. Ljuvrigt. Lightning och grejer. Tröjan ser ut att spricka alltså. Det känns lite alltså, det är det här... Bra pump alltså. Ja, det är bra. Sampe djura på. Försöker få en härlig pump innan man liksom sliter av sig den här skiten. Hörde, jag tror du ska ta ut tröjan, för jag tror att det vill spricka i axlarna. Det är så? Det kommer spricka när som helst. Ja, jag får ta och göra det då. Chilla. Nästa så att det ser ut som att det blir ett hål där. Axeln kommer ploppa ut snart. Ah. Ja, nu rippar den alltså. Nu har jag sett linnet förut, eller tygbiten med den. Och det... Ja, är det ett linne eller är det en tygbit? Vad sa du? Ja, är det ett linne eller är det en tygbit? Det är en tygbit. Men det ser jävligt bra ut alltså. All right. Men vad fan, jag trodde inte man fick tändhjul hit. Nej, men jag så här snackade med Anna, det var lugnt. Ja, ah, okay, fan vad bra. För annars är det julförbud här. Jag vet. Det är någon skylt där i början, men... jag till sånt, det är lugnt. Så var inte orolig. Där inne, ni ser, det är så här långt. Alltså det är fult som fan. Jag brukar så här, vi gick upp det så här. Eller så brukar jag stoppa in det så här. Så vi stoppar in den så här. Det ser fan ut som Leif Mannefelt som bara... Ja, har det, gått till gymmet och gått på en det är nog mitt sista set. Jag kommer köra dropset nu. Så nu kommer det bli ett långt set. Nu får du se hur det ser ut. Jag byter fan den här alltså. Ja, gör det. Nej, och sen för er som inte vet vad dropset är. Får du se nu. Så visa framför. Vi börjar på 21 där som du ser. Så ser ni. But that's just another lesson that I reckon will help me reach my successes. Or not, I'm still building my plot. Sänker jag till 15. Sänker till 17,5 där då. Får jag kanske 3 reps. Ja, ska man ju inte vila när man kör dropset. Nej, också, precis. Så kör. Kör vi. No matter what I heard them tell me, it didn't change my mind. I'm still pushing hard, working hard daily. Aj, det bränner. 10 nu. Bra, kötta nu. No pain, no gain. Jävla motivation. Ja, verkligen. Ja, kom igen, kriga! Det bränns eller? Det bränns. Jag känner mig helt så jävla svullen.
Det är bra. Vi drar på sista bicepsövningen. Och det är här motherfucken. Det är en bicep curl med, vad ska man säga, stång eller typ. Alltså det är en bicep curl stång, den är så här, ja, ni känner sig. Jag drog av med linnet för vad fan. För vad fan, vi är helt jävla ensamma. Kör här. Oj, oj. Jag får in lite höga mickar där. Ja, bra. Nu ska jag köra 2 set sill på det här. Jag känner att jag inte vilar så mycket som sen de andra set sen. Så jag pallar inte så jättemånga fina reps nu. Jag ville kunna köra hela vägen ner. Hela vägen upp. Så det har varit lite dåliga reps där. Men jag ska vidare lite så att det blir fina reps sen. Så kör vi. Jag vet inte om ni såg det, men jag filmar inte det med den här kameran. Men jag la upp det på Snapchat. Inför mig på Snapchat. Samuel STRO heter jag. Det finns kvar tror jag när videon kommer upp. John går runt med kallingar inne på gymmet. Tur att det inte är folk här, John, men de har ju... När de kollar på kamerorna kommer de se, då kommer de se John gå runt där i kallingar och bara: har du en handduk? Nu har vi mött klart och ska duscha. Jag håller på att fylla på de här då. De här har vi använt som vattenflaska idag. Det är en Nocco-flaska för de som inte ser. Precis. Och det här är nog min 8:e eller 9:e kanske. Med Nocco. Det är helt sjukt att vi har druckit sådana här alltså. Ja, jag känner att jag har en pool i min mage just nu. All right, good folk. Då är vi klara med passet och... jag hade velat köra kanske, min farsa väntar utanför nu. För det går inga bussar hem. Jag vet inte, var, alltså vissa dagar är så här, bussarna slutar gå på 1, jag fattar inte. Så han var tvungen att hämta oss. Så shoutout till min farsa, tacksam för han för skjutsen hem. Och jag hade velat köra typ så här någon övning till. Han inte kör, han bara kör 2 tricepsövningar. Men 3 biceps. Jag tror vi filmade det mesta. Så här kan en, ett armpass ut. Fast nu stängde vi lite bänk i början också. Men... jag skulle inte säga att ett armpass ser exakt ut så här, eller hur? Ja, men det går ju att modifiera lite sådär hur man vill, men... Ja, precis. Typ så här då. Ungefär så här, någonting i den stilen. Vi filmade inte varje set heller, kom ihåg det. Vi filmade, om vi, jag körde liksom 4 set på allting nästan, förutom att jag körde 3 set på. Men jag filmade kanske bara 1 eller 2 set. Så tror inte att jag bara körde då 1 eller 2 set, för jag körde jättemycket annat off-cam också när kameran var av. Yes, men sen såg det här passade ut. Jag ville köra mage, jag hann inte med det som sagt. Men det kommer fler gymvideos, vi har fler gymvideos. Glöm inte att tumma upp det, kommentera vad vi ska köra nästa gång. Om vi ska köra bröst, liksom ett helt bröstpass då. Eller vi ska köra rygg, vi ska köra ben, axlar, vad det nu kan vara. Där rabblar jag upp hela kroppen, men ja. Så tack för oss och ni får det bra. Peace out. Peace out.